Ja. Då var vi i hytten. Ja. Ja, det var ju lagom stor hytt. Vi ska Ja. nog bara sova här och då Ja. över till andra sidan Och duscha. Atlanten. Ja, duscha ja. Ja, katterna var lite skrajar och vägrade komma ut ur buren. Skraja var de inte, va? Men var lite konfunderande. Ja. Nu Men har de om varit nosat lite grann här. Det fanns en sån liten hundmatta här också så att med vattenskål då, så vi vill ha vatten i den istället då. Och katterna kom inte ut ur buren först. Och nu är de under sängen där och gömmer sig. Vi drog ner en överslav här och så det här rivjärnet här uppe ifall de vill hoppa upp hit och titta lite. Men vi ska ju städa här också efter oss. Det som vi ser. Så får de göra det grovstädningen sen. Ja. Ja, det blir ju inte rent när man har djur. Men vi håller så rent som vi kan. Ja, precis. Och nu ska vi äta frukost, tänkte vi. Ja, jag är hungrig faktiskt. Ja, klockan är strax över 9 nu och det är frukost till 10. Ja. Ja, jag tog informationen där fanns det en lista då, frukost, lunch, middag då. Äter vi frukost och så kommer vi tillbaka till hytten och duschar. Ja. Vi tänkte duscha först och sen gå och äta, men fan vi hinner inte det. Nej. Vi får stinka då. Nej, tror inte vi gör. Nej, det gör vi inte. Vi är ganska rena av och sen då. Det finns ju raggarservetter, båtservetter. Det finns det ju. Ja. Men vi går bort och äter ju i alla fall frukost. Ja, det gör vi. Japp. Ja, det var ett roligt stående bord här till frukosten. Man fick inte plocka själv. Det var en på andra sidan som sa vad ville ha liksom. Men fick man peka då. Ja, men det funkar ju. Inga problem. Det är ett sätt att minska på matsvinnet i alla fall. Det är det ju. Man vet ju hur de här bufféerna brukar se ut annars. Folk bara plockar så är det fulla tallrikar folk slänger. Precis. Ja. Så fick man såna här kaffekort sen. Hämta kaffe också. Och smör fick man hämta efteråt där och sånt där. Ja, det är lite... Det är ju ingen speciell mat i det, men det är mat. Skolmat. Ja, det var så kommenterade att det var typ en skolmatsal. Så det blir bra detta. Hade de inte någon tomatskiva? Nej, tydligen inte. De hade inga grönsaker alls till frukost. Melon hade de ju. De hade äggröra hade de ju. Korv hade de, tog inte du. Och så hade de skinka och ost. Jävlar vad många ostskivor du fick, 3 stycken, men ät upp dem. Men Neta kottar till sig med lite sån här melon istället. Det är mycket bättre än korv, tycker du va? Ja. Ja, nu är vi i rörelse i alla fall. Lite försenade är vi. Klockan är kanske 9:30 nu går den iväg. Och det var inte tack vare oss, då fick vi vänta på våran biljettstrul. Så, det här ska bli gott. Bon appétit älskling. Ja. Det ska bli en trevlig resa detta. Ja, förhoppningsvis. Ja, och katterna i buren, eller Ja. i buren, hytten. Man får det inte roligare än vad man gör det. Nej, just det. Det vet vi. Ja, nu är det inte lång tid kvar Nej, det är inte. tills vi är på den soliga ön Gran Canaria. Ja, härliga ön. Ja, 3 timmar kvar kanske ungefär just nu. Vi var uppe och filmade på den här hundrastgården och sådär och skulle filma där uppe lite filma, men det bröt för mycket. Ja. Så det gick inte. Så att got alltid bilder har vi gjort. Det är ett ganska stort område där på 7:e däcket Ja. med liten sittplatser lite överallt. Man kan sitta och så kasta lite leksaker till hundarna. Men det fanns inte någonting de kunde springa på eller sådär. Nej, det var bara lite... Eller det var bara... Det var hårt. Ja, Det var inte straff... mjukt. Nej, det är typ betong i det. Och så fanns det lite en sån här gräsmatta med pinne i mitten, så stolpe i mitten så hanhundar kan göra sina behov då. Ja. Och så hade de även hundgårdar då. Ja. Jag läste någonstans att man får ha max 2 husdjur i hytten. Vi är inte hit 100 på detta heller i och för sig, va. Och så var det 30 kilo på gränsen, va. Då fick de inte vara bland folket här inne och så här, då var de tvungna att åka den här hundburen där uppe då. Det var lite schäferhund där med en man då som lekte med den då. Ja. Och där får man vara med hundarna ganska ofta, va? Ja, så ofta man vill. Så ofta man vill. Ja.
Det är värre att ha dem i bilen för då kan man bara komma dit 3 gånger om dagen en kvart och det hinner man inte rasta en hund på. Nej, men man får inte ha hundar i bilen. Nej, inte på den här turen. För det är bara en kvarts rast man får när man går till bildäck. Då vi har varit där 2 gånger. Vi var där klockan 3 idag då och lämnade en kasse med grejer så har vi lite mindre att bära sen då. Så har vi bara katten att bära faktiskt taget och deras sand och klösbrädan då och matskålarna då. Allt annat är ju bilen redan. Så ni som tänker resa med hund över här, det är mycket lättare att resa med en hund som väger mindre än 30 kilo. Ja. Så att jag tar gränsen gick där faktiskt. Och rastmöjligheter finns där uppe då. Det var plastgräs och det var inte stort, det var 2 kvadratmeter. Nej, jag menar ju det. Ja, det var 2 kvadratmeter plastgräs. Så att det är som de har på denna båten då. Ja. Vi ska inte göra så mycket mer medan Tom får sin dricka här nu och koppla av lite. Duschat har vi gjort också, hon är fortfarande blöt i håret här. Passa på att duscha innan vi kommer i land. Och lunch käkar vi klockan 2 då, ungefär. Ja. Så nu får vi ingen mer mat här. Det finns en snackbar där vi sitter nu då. Man kan köpa pizzaslicer till korv och sånt där och lite drinkar och sånt då. Men det får inte bli någon drink till mig. Igår blev det rom och cola, igår kväll. En rom och cola tog vi varsin. Så idag blir det vanlig cola, en ren cola, en äkta cola. Ja, nästa gång vi syns så är vi nog på ön, troligtvis. Eller på väg in i bilen och kör i land gör vi. Och ni hänger med? Ja. För nu börjar resten av resans slutmål om man säger så. Nu har vi nått resans slutmål och det här ska bli så jättespännande. Det ska bli spännande. Ja, okej. Ha det så gott så länge. Ja. Hej då. Hej då. Första morgonen på Gran Canaria. Yes. Känner när ljumma havsbriser kommer här bak. Det var varmt igår när vi kom. Ja. Vi kom bara parkera här vid strax, var klockan 9:30 någonting. Vi var lite försenade i hamnen också. Vi skulle kommit klockan 7 lokal tid. Men vi var framme vid 19:45 ungefär i hamnen. Och sen fick vi vända bilarna på bildäck då och backa tillbaka på sig så. Men det gick bra, gjorde det. Ja, det gör det. Sen tankade vi. Åkte till Las Palmas, 3-filig motorväg neråt. Och nu står vi här utanför Vecindario på ostkusten. För vi ska till en verkstad nu. Ja. En som heter Adrian då, som vi har fått tips om då. Ska fixa den här takfläkten, hoppas han löser det. Ja. Han har monterat takfläktar innan så att Ja. han borde kunna det på något sätt. Han har bättre instrument än vad jag har i bilen och han har bättre kunskap också. Jag är vanlig lekman. Aldrig att hålla på med bil. Lite har jag gjort kanske, var inte så mycket. Koppat in styr och sånt där på gamla bilar. Toyotan och Corollan och Datsun jag hade och sånt där. Det var det jag lyckades göra i affär. Ja, och vad ska vi bära iväg sen då? Ja, vad ska vi någonstans? Ja, vi vet inte helt enkelt. Vi tar verkstaden först och vi kanske får komma tillbaka om det är något som är sönder som man får beställa. Får hålla sig i närheten då. Men jag tror att det är någon kabel som har lossat. Det är vad jag tror. Ja. Är du med? Ja, det tror jag. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Ja. Nu lämnar vi Playa Pozo här och åker till verkstaden. Mitt in i centrum, city. Inga stora bilar är välkomna, så stod det. Ja, det var en liten trånga passage här, va? Men vi har varit värre. Ja.
Jag har stått och väntat en stund här nu. Jag gick bort och kollade vad det låg där. Jag låg på hörnet där och där kom Adrian med en sån här skåpbil. Jag kan tuta på mig och speka till hand då. Och så bara köra runt med min bil nu också. Gå dit. Ja, trångt var det. Men vi får se, hoppas på det bästa. Att han löser det. Ja. Dag 2 på Gran Canaria. Japp. Vi orkade inte göra någonting igår när vi kom från Adrian. Vi gjorde middag här. Och vi mådde inte bra riktigt. Vi hade nog vätskebrist. Vi var i flera timmar hos han där och han höll på med bilen då. Och det visade sig på bilen där att han tog ut allt. Alltså. Han tog ut massa kablar framme vid panelen och garaget tog han väck träpaneler på väggen och tittade där inne. Och han trodde att han hittat det var med samma färg på kabeln, men det var inte den. Och så sa jag till att det finns ingen gömd säkring någonstans, för det sa de till oss i firman i Sverige då. Men han grävde upp där vid stickkontakterna där bak och då visade det sig att det var en glassäkring, en liten sån där dosa var det. En 3 ampers säkring som ska klara både fläkten och USB och det räcker ute. Fläkten har ju maxeffekt mellan 2 och 3 ampere någonstans maxeffekt. Så den säkringen var original antagligen på den kabeln. Och så när man hade tagit strömmen genom USB:n dit så gick både USB:n och fläktens ström genom säkringen. Men den höll ju 2 år. Ja. Nu satte han dit han frågade 5 eller 7, jag sa 5 räcker nog sa jag. Men han hade inga 5 eller 7, han satte dit en USB-säkring. Riktigt så här säkringspaket var det då. Med en 10 ampere säkring då, en glassäkring då. Jag tog inte någon fara. Nej. Och han Adrian kan vi faktiskt rekommendera. Ja. Han jobbade starkt. Han jobbade 3 timmar med bilen, gjorde han. Allt grävde han upp, alla kablar och allting, och han mätte och sprang fram och tillbaka. Svetten sprutade i värmen. Och så frågade han, så skulle jag dricka vatten och jag gav han en Fanta i kylskåpet. Han var skitglad för den då. Han tog en Exotic, en grön Fanta tog han. Han hällde den i munnen, han drack inte den, han hällde den i munnen. Så trött var. Och sen när jag skulle betala då frågade jag han, vad ska du ha? Spränger roll, sa han. Ge mig vad du tycker det är värt, sa han till mig. 10, 20, 30, sa han. Jag gav han en 50-lapp, 50 euro. 3 timmars jobb, 50 euro. Det är ungefär 180 kronor i timmen, va? Det tycker jag han är värd. Ja. Och han kan lägga kontant i fickan utan moms. Kiefer Mobi. Heter det? Kiefer Mobi, kontant i fickan utan moms, aktiebolag. Okej. Han var skitglad att inte ta emot den 50-lappen först, va? Men jag tar den nu. Ja. I Sverige tar de ju en 1000-lapp kanske, runda slängar i timmen med verkstad, 1100. Det är vad jag tror. Så den här som de gjorde här, Adrian då, det ska kostat oss kanske 3-4 tusen. Ungefär fläktens pris. Ja. Ungefär. Ja, men jag lägger i alla fall in i videobeskrivningen sen Google-adressen till han, var han befinner sig, och även hans spanska telefonnummer. Så ni svenskar, Skandinavien, norrmän, finnar som är här nere, alla som följer oss, är på Gran Canaria, får problem med elen, kontakta Adrian. Men skriv på spanska på WhatsApp, annars svarar han inte, han var väldigt dålig på engelska. Så Google Translate på spanska, skriv på WhatsApp och fråga så beskriver ni problemet så på en tid då. Och han var jätteduktig, han hittade det. Jag hade aldrig hittat det. Nej. Jag hade ju de kablarna framme, men han grävde och han tog ut allt där ur väggen. Och han grävde tillbaka det. Och han grävde tillbaka det, ja. Nej, jag vågade inte dra idag för mycket. Så att de lossade och förvärra saker bara, så att jag tar verkstad istället. Vi klarar oss bra utan fläktet på dagar, det är en vecka ungefär, va. Men det funkar fläkten där bak och USB. Ja. Men USB är viktig för vi laddar ju enheterna på natten då, varannan gång. Då när det är in i full står ut in och så laddar de in då. Så är det med. Ja. Och ikväll ska det bli mat. Ja. Och önskas pizza, var du suger på, va? Ja. Ja, pizza med en massa ostar på. Jag tittar på lite restauranger. El Viento heter restaurangen. Vi ska gå bort dit sen och ska vara uppe från 9 på morgonen till klockan midnatt. 12, fredag och lördag då. Och nu är det lördag. Ja. Ja. Och jag skulle ha en Angusburgare med pommes frites. Jag är så sugen på en hamburgare nu alltså. Riktig Angusburgare med mojosås var det på den också. Jag kollar på menyn lite grann här och den ska jag beställa. Och sen får det bli någon en öl till maten, kanske vitt vin. Ja.
Och sen får vi se om det blir någon drink efteråt. Det brukar det bli när vi går ut och äter. Ja. Nej, nu går vi bort och äter om en liten stund. Först ska vi säga hej till katterna en liten stund. Ja. Nu är vi på rymmen igen. Jajamensan. Vi tänkte ta lite matbit här på lite restaurang som ska vara öppet enligt Google Maps då. Det är varmt är det. Men, ja, det är det. Men det blåser en del gör det ju. Det är lite surfstrand här bak som vi ser va. Folk som håller på att vindsurfa då. Så att vi ser vad den här restaurangen har att bjuda på. Enligt Google Maps var det öppet i alla fall. Så vi går in där gör vi. Ja. Vi ser vad vi hittar. Ja, nu börjar det likna något älskling. Ja, semestern har börjat va? Ja. Hålla på så här i 4 månader här nere va, så blir det... Nej. Nej, det gör vi inte. Vi går inte på restaurang varje dag, det gör vi inte. Nej. Vi lagar mycket mat och med katterna och så. Och vi dricker inte varje dag. Nej, det gör vi inte heller. Det blir en öl här och ett vitt vin så en matbit och kanske någon mojito efteråt. Man vet aldrig. Man ser vad de har. Ska det dröja ett tag till innan nästa? Jag får vara lite försiktig. Ja. Nästa restaurangbesök blir på onsdag på husbilsträffen. Då har vi bokat. Ja. Och nu är det fredag. Så det är inte så ofta. Så, nu väntar vi på menyn och maten. Ja, härlig servering vi har här utanför. Vindsurfare. Där borta är de och håller på. Ja, vi sitter här och väntar på menyn och frågar när kommer den. Vi sitter i 10 minuter nu. Vi får bara varsin öl och ett vinglas här då. Vad är menyn heter? Där. En QR-kod i menyn. Vad dumma vi är. Ja, vi är inte födda på 2000-talet så vi är 60-talister. Vi kan inte sådana här nymodigheter. Jo. Ja, men jag ska leta upp den på telefonen. Ja. Men gick det att beställa med honom? Ja, han hjälpte oss. Han gick där igen. Han bara skrattade åt oss och den här menyn i för kanariefåglarna. Det var väldigt komplicerat på spanska. Först kom han med en iPad här och det var på engelska. Men vi sjabblade bort oss på den med. Jag sa till att beställ det här åt oss. Men det gick. Det bara gick. Man det gick. tryckte. Ja. Omständigt var det va? Men nej, det var inte så omständigt. De sparar på miljön i alla fall. De har sådana här QR-koder som går på nätet och beställer då och klickar in och så kommer det till kocken direkt antagligen. Aldrig varit med om innan. Men vi får våra mat snart i alla fall. Ja, det beror ju på hur hungrig man är. Ja, jag får ta en öl till snart. Det har gått så pass lång tid. Jag har knappt rört mig. Ja, vi väntar på maten här. Det smakar faktiskt äpple det här. Äpple? Mm. Äpplevin? Ja. Har de äppleodlingar på Gran Canaria? Nej, tror jag inte. Nej, ingen aning. Kanske de har. Jo, det har de. Äppleodlingar har de här. Det är bra klimat för äpplen också. Ja. Så, nu väntar vi på maten. Ja, nu kommer maten in här och det tog bra stund men då är det handgjort. Ja. Kan man säga. Från scratch. Och det ser jävligt gott ut alltså. Vi tog då pizza med ostar och sånt va? Ja. Jag tog en Angus gourmet hamburgare med lite pommes frites. Ingen kanadisk mat precis just nu. Vi börjar med detta i alla fall. Sen får vi se lite längre fram om det blir bläckfisk och deras inhemska fisk. Testa på det. Och paella och sånt där. Ja, men vi hugger i detta nu. Det ser väldigt gott ut. Hungriga är vi. Eller? Ja. Nu snackar vi. Vilka riktiga fina drinkar. Ja, det är liksom en grädde på moset det här efterrätten. Ja. Refränger på kvällen här nu. Så vi tar det här och så tar vi räkningen. Så vi tar springnota så tar vi bilen där borta. Nej, vi ska betala för det. Vad ska vi göra? Satan, vilka snygga glas alltså. Vilka snygga mojito. Det är riktigt fina idag. Jag har inte smakat det va, men det smakar säkert lika gott som det ser ut. Ja. Welcome to Gran Canaria. Yes. God morgon Gran Canaria God morgon. och Skandinavien i snöyran och kylan. Ja, idag är den 23 söndag. Den 23 va? Japp, november. Och vi har stått här nu i 3 nätter faktiskt. Ja. Första natten kom vi sent och sen satt här 2 nätter och vi har redigerat klart en film också och laddat upp. Wifi.se funkar bra. 30 minuter och ladda upp en film på över 20 minuter. Ja. Det gick fort här på Gran Canaria. Det kan säga vi har löva.
Ja, det finns master lite här och var kanske antagligen också. Ja, vi ska förflytta oss nu. Jag vet inte hur långt det är dit bort. Men de 2 kära vännerna vi träffar på båten, de står där nu och de har stått där sedan färjan då. Nej, första natten var på Ikeas parkering, så Ikea nästa dag. Och så har de stått där nu 2 nätter då. Och nu ska vi dit då. Det är söndag och på tisdag är det husbilsträff i Tauro då. Så vi står antagligen där i 2 dagar då. Det är 1 mil neråt här ungefär på kusten tror jag det. Ja. Jag fick ett sms därifrån precis att det finns en plats vid vattnet ledigt just nu. Och skrev att vi kanske hinner. Ja. Hoppningsvis. Nej, vi hoppar in i bilen och kör dit gör vi. Ja. Och ni hänger med. Ja, det gör ni va?